long. That's not wrong. Kul att det händer lite i alla fall. Ja, det är gott. Fan vad jag rycker. Hör du? Yes. Nu går det i alla fall åt andra på rätt håll. Det är rätt så fint. Eller inte. Vilken är det? Där näst. Borta. Ja, det här är en tia lätt. Ja. Nu det känns rätt bra va? Ja. Det känns rätt bra. Det känns rätt bra. Vad fan? Hur ser det ut där?
9-4. Rätt så bra start, eller? Rätt bra start. Ja, man är helt där bara.